Hej! Idag tänkte vi visa hur du kan göra denna lilla jultomte. Det du behöver är grå filt, röd filt, någon typ av träkula, ris till fyllning, något typ av fluffigt garn, gjutesnöre, limpistol, nål och tråd. Börja med att mäta ut storleken på tomtens kropp. Du väljer själv vilken höjd och bredd du vill ha på kroppen. Klipp sedan av överflödet. Sy ihop de två ändarna på filten. Ställ sedan kroppen på en vit filt för att mäta ut undersidan. Använd då kroppen som mall för att klippa ut en undersida. Sy sedan fast undersidan i kroppen. Klipp sedan till undersidan om det är något som sticker ut. Använd sedan kroppen för att mäta ut en lagom stor tomteluva. Fyll sedan kroppen med ris. Mät sedan ut hur mycket skägg du vill ha. Klipp ut små remsor utav garnet. Limma därefter på varje remsa på kroppen. Du kan sedan klippa till garnet så att det ser mer ut som ett skägg. Limma längs kanten på den röda filten och fäst sedan runt kroppen. Du kan sedan välja att antingen limma eller sy ihop kanterna på tyget. Ta sedan gjutesnöret och knyt ihop filten, men lämna en liten bit tyg ovanför. Limma på träkulan och fäst fast den mitt i skägget. Voilà! Nu har en katt en ny bästa vän. Tack för att du tittade. Vi ses i nästa video.